Lyssna och läs. Jag läser SFI. Jag kan lite svenska. Kan du prata sakta? Kan du skriva det? Jag läser SFI. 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 Jag kan lite svenska. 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 Kan du prata sakta? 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 Kan du skriva det? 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 Vi läser alla meningarna igen. Jag läser SFI. Jag kan lite svenska. Kan du prata sakta? Kan du skriva det? En gång till. Jag läser SFI. Jag kan lite svenska. Kan du prata sakta? Kan du skriva det? Vi läser en gång till. Jag läser SFI. Jag kan lite svenska. Kan du prata sakta? Kan du skriva det? Läs.
Många gånger läs många gånger och skriv meningarna. Skriv meningarna.